Nu är kalaset strax slut. Tiden går så fort när man har roligt. 50 år känns som en kortfilm. Några kanske tycker att det varit lite snålt med presenter till födelsedagsbarnet. Men vad ger man en bagge som har allt? En liten blomma kanske? Med en enkel tulipan på bemärkelsedan. Vi har den nära, vi har den nära att gratulera. Ja, det har blivit populärt och är så välment och kärt. Så jag är säker att innan kvällen det kommer flera. En liten blomma så här planterad ute i en kruka kan säga mer. En norrfors som är dekorerad med vita liljor och orkidé. Kom igen nu filmisar, sjung! Som med en enkel tulipan på bemärkelsedan. Vi har den nära, vi har den nära att gratulera. Tack Tommy och Benny för musikaliskt blomogram. Tack alla tv-tittare, tack alla fina filmisar, tack för mig. Det var roligt att få komma fram. Nu ska jag ta en öl. Kanske dansa lite. Åh, Micke.